Inslaget presenteras av Craft, officiell souvenirleverantör till HV71. HVTV presenteras av Invid, Intersport, Nybergs bil och Jönköpings Energi. Ni är redo? Svåra hockeynamn, Simon och Teden. Ja. Ja. Vad tror ni? Nej, det kommer inte gå bra. Nej, jag tror inte. Det finns ett gäng svåra. Mm. Ja. Johnny Gaudreau. Det vet ju du, för du har en son som älskar honom. Nej, men det är dina gamla lagkompisar där borta. Nej, inte. Johnny Hockey. Räcker inte det? Hur skriver du det? Vad heter han? Gaudreau. Ingen aning faktiskt. Ingen aning. Nej, ingen hade rätt. Så här stavas det. Han heter Gaudra. Gaudrao. Han är från Östergötland. Gaudrao. Ja. Nästa hockeynamn är Mario Lemieux. Ja, du vill ju ha efternamnet också. Exakt. Mm. Ja, den är inte lätt, den är inte. Men alltså. Det är ett E som ska in där också. E som ska in där. Men det är ändå inte så långt ifrån. Nej, det stavis, nej, du hade, ja, det var lite skillnad. Ja, det är I-et där. Mm. Ja, men vi bytte plats på dem. Ja, tredje hockeyröran då. Mm. Drew Doughty. Och då är det efternamnet då. Den här kan du, det kände jag direkt. Ja, det är ett E. Ja, ni är nära, men ändå inte. Inte nära. Ja. Ja. Vad hade du då? Jag vet inte. Vad står det? 3-3? Ja. Jag har två hockeylirare kvar. Ja. Austin Matthews. Är det efternamnet du vill ha? Efternamnet du vill ha. Ja, nu kan jag ha den här. Det är faktiskt så att Simon har rätt. Jag skulle inte slängt in U-et. Jag ändrade ju det. Ja, du men du har inget S med. Jag har ett T för lite. Jag har ett T för lite. Ja. Och det är jag. Ja. Ett något att säga. Inte sista då. Han har funnit att han har en grabb som ska YouTubea. Nej. Emma. Sista är nog en spelare som kanske har spelat med här i alla fall. Träffat kanske här. Jesse Johansson. Det är jättefel. Jag orkar inte. Ja, men jag är inte riktigt klar. Nej, det är så fel så att jag ser ju att det är fel. Ja, det är det man gör. Ja. Ja, nej, jag vet inte. Vi testar. Ja, vänta. Jag ska bara söka lite till här. Det är jättefel. Får du till det? Nej. Mm. Jättekul. Ja, det är svår också. Och ett O är det med, va? Jo, en U. Två U. Ja. Ja. Ja, men ett snart i Signe. Ja. Det var en men det var faktiskt... Ja, det är klart. Det var mer rätt än vad jag trodde. Det roliga var, nu sa ju Johan Freyda innan, men idag blir det enklare. Mm. Ja, men det blev det inte. Men vi kunde fler förra gången.
Han älskar ju att få oss att se dåliga ut. Ja. Bra kämpat i alla fall. Ja. Tack för att du var med. Tack.